Välkommen till Vaxholms stad. En stad som ligger i Stockholms mellersta skärgård. Och en plats som faktiskt brukar kallas för skärgårdens huvudstad. Och det är härifrån en stor del av skärgårdstrafiken utgår. Men för att komma hit, hur gör man då? Jo, det är ganska enkelt. Man kan ta en buss inifrån Tekniska högskolan inne i Stockholm. Då tar man helt enkelt buss 670 och så åker man hit till slutstationen vid Söderhamnsplan i Vaxholm. Och då hamnar man centralt här inne i staden. Ett annat sätt är givetvis lätt. Man kan också åka bil hit ut. Och då kan man åka ända vägarna norröver hitåt. Eller ska man åka över Gustavsberg och Värmdö och ta färjelinjerna hit ut. Det är också ett trevligt sätt att komma till Vaxholm. Det absolut främsta sättet däremot tycker jag i varje fall om man ska åka till Vaxholm. Det är att åka skärgårdsbåt. Och då finns det ju alternativen dels att åka med Vaxholmsbolaget som går ifrån Strömkajen inne i Stockholm vid Grand Hotel. Eller ska man åka med Strömma kanalbolagets båtar och de går ifrån Strandvägen. Det var ju faktiskt Gustav Vasa som beslöt att man skulle bygga en fästning här i år 1544. Den fästning man först byggde upp såg helt annorlunda ut än den man ser här idag, nämligen Vaxholms kastell. Den här anläggningen vi ser här, den är ju byggd faktiskt på 1800-talet. Mellan åren 1833 till 1863. Och det är ett fantastiskt byggnadsverk man ser där ute. Den består ju av cirka 30 000 granitblock som finns i yttermurarna bara. Så att det är klart sevärt. Men jag ska inte berätta mer här, utan jag tycker att vi tar och åker över till kastellet på andra sidan. Häng med! Man kan ju undra hur man ska ta sig över till Vaxholms kastell och till Vaxholms fästningsmuseum. Men själva verket är ju det väldigt enkelt, för att från den här platsen, från kajplats 9, där går det under museets öppettid faktiskt båtar vart 20:e minut med den här båten som ligger här bakom mig, pendelbåten som går mellan Vaxholm och fästningen. Så att den tänkte jag ta och hoppa ombord på helt enkelt, så jag går ombord på den. På kastellet efter en härlig båtutfärd från Vaxholm över dit till fästningen. Det många inte vet däremot, det är ju faktiskt det att man kan ju faktiskt komma hit med egen båt, med egen småbåt. Det kan man lägga sig i besökshamnen här på kastellet. Museet beskrivs historien kronologiskt och i rummen finns figurer som den här, en svensk Karolin. Det vill säga en soldat så som de såg ut under den tid när vår svenska armé stred mot ryssarna på 1700-talets början. Och den här Karolinen, han ser ju inte särskilt glad ut. Och det kan man ju förstå, han kämpar för sitt liv och han vet ingenting om sin framtid. Huvudstaden är hotad och lyckas han inte hejda ryssen nu så är kanske hela landet förlorat. Ja, Karolinen hade ju anledning att vara rädd, för att han kunde ju ha mött en sån här hisklig man, en rysk grenadjär. Och grenadjärerna, det var de mest fruktade krigarna som ofta fick gå i täten och kasta sina granater
in i skansarna för att sedan med blankt stål och bajonetter storma upp för fästningsvallarna. Nu har vi kommit fram i tiden och kommit in i en period som beskriver bland annat tiden för det finska kriget i början på 1800-talet. Uniformen har ju nu förändrats. Man har helt andra hattar än vad man hade tidigare. Man har inte längre de trekantiga hattarna. Här ser man en artillerist som bemannar en kanon av 1778 års modell. 1809 förlorar Sverige efter det finska kriget en tredjedel av vårt lands yta. Vi förlorar också en fjärdedel av vårt lands befolkning. Vi har förlorat Finland. Ryssarna behärskade Östersjön och vi såg oss nödsakade att förstärka försvaret in mot Stockholm. Och år 1833 påbörjas det fantastiska byggnadsverket Vaxholms kastell. Man bygger om den gamla fästningen och uppför ett nytt rikets lås. Det här var bara några smakprov av som bjuds på den övre våningen på museet. På bottenvåningen så är det 1900-talets historia som skildras. Har det aldrig varit i en minstation förut så har du faktiskt chansen att gå in i en sån på museet. Under det kalla krigets dagar som ju rasade under åren närmast efter det andra världskriget från 1945 kan man väl säga och sen fram till 1989. Då byggde man upp ett stort antal minstationer ute efter Sveriges kuster. Ifrån dem så kunde man kontrollera de minor som låg utlagda över strategiskt viktiga sund som ledde in emot Sveriges fastland, inte minst in emot Stockholm. Från minstationerna kunde man vrida kring tändningsnycklar och på det sättet aktivera och spränga minorna under fartygen. Vill du få ut ännu mer av ditt besök, då kan jag rekommendera dig att följa med en av de fantastiskt duktiga guiderna på en resa genom tid och rum i museet. De här turerna de ingår alltid i entréavgiften. De utgår klockan 12.30 och klockan 14.30. Under vissa tider under sommaren så kan 14.30-turen dessutom vara förlagd utomhus. Förutom basutställningen så har vi ju varje år speciella utställningar. Och det kan vara på allehanda olika teman, men det varierar ju alltid från år till år. Annars är den absolut främsta källan till information om vårt museum, det kan man ju hämta på vår hemsida www.vaxholmsfastning.se. Där finner man all information som man behöver veta för att besöka vårt museum. Förutom våra utställningar så anordnar ju museet en mängd olika aktiviteter under året. Bland annat så genomför vi en hel del olika militärhistoriska vandringar i terrängen. Vi besöker också olika intressanta anläggningar i närheten. Utöver det här så anordnar vi också Barnens dag. Vill du vara uppdaterad med det senaste? Då tycker jag att du ska teckna dig för ett nyhetsbrev och det kan man göra på vår hemsida. Eller du, varför inte följa oss på Facebook? Vill du engagera dig ännu mer i verksamheten, då kan du gå med i vår vänförening, Vaxholms fästningsmuseum Vänner. I vänföreningen så får man fri entré till museet under ett år och dessutom får man vår årsbok med en mängd olika intressanta historiska artiklar. Ja, efter att ha varit på museet så kan det ju faktiskt vara lite skönt med motion. Och motion, det kan man få om man går upp i Stora tornet på kastellet. Det är faktiskt 132 trappsteg upp till tornterrassen här. Men när man väl har kommit upp, då är mödan väl värd faktiskt. Därför att här har man ju en underbar utsikt över nejden mellan skärgården och Vaxholms stad. Phew! Det där var ganska jobbigt att vara uppe i tornet, men det var det väl värt. Det var en fantastisk utsikt. Men
nu behöver man ju svalka sig lite. Och vad gör man det bättre än just här på minbaren? Ja, ett glas vitt vin var ju fantastiskt gott. Det ska vi ta hålla. Stort av tack, säger Erik. Där fick du också kanske? Det blir okej. Utmärkt. Utmärkt. Sådär. Ja, tack. Det finns ju så enormt mycket att se och göra här på kastellet, så att efter att jag har varit på museet så tänkte jag att jag tar in på bed and breakfast som finns här. Det är ett fantastiskt ställe att övernatta på med 27 rum och 70 bäddar. Och de har öppet året runt, men nu är det sommar och sol och härligt, så att nu kommer jag sova över här. Here we go. Det här är helt otroligt. Ja, det är vilket fantastiskt rum. Jag tror att jag bokade det här. Härligt. Ja, jag blir kvar en stund. Oh. Så jag tror att kan det också ha det.